Yes, Såsvedskolan, den har tydligen inte gett upp än, utan nu kommer faktiskt helt oväntat det fjärde inslaget. Dock då får man inte följa hela processen från början, för tydligen kom jag på för sent att jag skulle dokumentera. Men vad jag nu håller på med är att jag ska göra kyckling inrullad i parmaskinka, och den går här nere i badet. 62 grader i en timme, och sen tar man upp och bryner den. Nu har varit lite wild and crazy här, så att den ena rullen, nu ser vi inte rullarna så där, då har jag tagit parmaskinka, kycklingen, salt och peppar naturligtvis, och mozzarella på. Den andra är utan ost. Här ser vi för övrigt, nej, prosciutto, crudo är det. Äkta ICA-kvalitet. Här ser vi flera sån sealed bags, för att jag gör ett gäng med kycklingar efter den här. Jag är mest sugen på att se hur det här funkar. Jag kommer att servera till den här pasta och ICA Selection. Zucchini and paprika pasta sauce. Ja, man är ju alltid orolig för det här med kyckling, att det verkligen har gått klart. Så jag var tvungen att skära här nu för att titta på hur det ser ut. Premium skulle jag säga. Nu ska du bara få en fin yta så är middagen klar. Ja, dagens produktion är lite low class här, så att jag kör ju bara med en iPhone, så att jag kan inte skära och filma samtidigt, så jag får ta en bild nu. Jag skär igenom så tittar vi sen efteråt. Vi kan ju konstatera att den ser ju asfin ut. Bra yta, det var den här med mozzarella ost i. Och väl genomgången fast mustig, förutsätter jag. Hoppas på det. Uppläggningen kanske inte är min starka sida, men som ni kan se så är det den pastan, den kyckling, den såsen och lite grönsallad. Bon appetit, som de säger i Frankrike.